Kapitel 1. Tårar sa jag, ha, jag ska hålla jullök. Jag kommer ihåg. Jag erkänner ärligt att det känns rätt besvärligt. Slagerira i Vallby, vilket party det var. Ja, men någonstans bland alla festkläder befann sig hela tiden slagsabotören. Nu är det då äntligen dags. Som alla har väntat. Titta, där tar polismästaren plats i orkesterdiket. Han är så stilig i sin vita galauniform och han bugar och bockar till höger och vänster. Nu tittar han på Barbro Palm som står vid sidan om scenen. Sorlet dämpas och polismästaren höjer taktpinnen. Barbro Palm har en långklänning på sig och högklackade skor. Hon vinglar lite när hon går över scenen och tittar oroligt ner på scengolvet. Hoppas hon inte ramlar, säger Lasse. Det ser svårt ut att gå i de där skorna, svarar Maja. Lasse och Maja har platser framme vid scenkanten. Alldeles bredvid dem sitter teaterchefen Anders Flodin. Barbro harklar sig vid mikrofonen och rättar till klänningen. Nu börjar det, viskar Maja. Åh, vad kul, viskar Lasse tillbaka. Kära Vallebybor, säger Barbro Palm. Ja, älskling, hörs Mohammeds röst från publiken. Publiken skrattar och Barbro ler generat. Lugna ner dig lite, gubben, säger hon. Det där tar vi när vi kommer hem. Barbro viftar med fingret åt sin man i publiken, så fortsätter hon. Vi ska ikväll få höra 9 nyskrivna melodier. Första artist ut är Rita Heijalainen, vår kock på Stadshotellet. Hon ska sjunga sin låt Jag skalar ju lök. Ge Rita en varm applåd. Barbro lämnar scenen. Hela tiden tittar hon ner i golvet. Lasse knuffar Maja i sidan, men hon hyschar med fingret. Lasse tar då snabbt upp sitt anteckningsblock ur bakfickan. Letar Barbro efter något på scenen, skriver han. Rita Heijalainen kommer in på scenen. Rita är toppen, viskar Anders Flodin till Lasse och Maja, men hon är inte bäst. Lasse skriver i sitt block. Vem tycker teaterchefen Anders Flodin är bäst? Frågetecken. Bakom kulisserna kör vaktmästare Risto igång rökmaskinen. Men när Rita går mot mikrofonen händer något mycket konstigt. Plötsligt försvinner hon bara. Vart tog hon vägen? Frågar Maja. Maja och Lasse hoppar upp på scenen och då ser de det. En lucka har öppnats i golvet och där nere ligger Rita. Är du skadad? Frågar Lasse. Nej, men jag landade på ett brev som låg på den här stora kudden. Lasse och Maja hjälper Rita upp igen. Maja tittar ner under scengolvet. Antagligen har brevet kilats fast i springan underifrån, säger hon. Och när Rita klev på luckan så öppnades den och brevet föll ner. Lasse och Maja drar igen luckan och reglar den ordentligt. Nu kan den inte öppnas neråt i alla fall, säger Lasse. Rita räcker över brevet. När Lasse och Maja sitter på sina platser igen öppnar Maja kuvertet och läser. Bästa bidraget kan inte vinna. Lasse skriver av meddelandet i sitt anteckningsblock. Teaterchefen Anders Flodin lutar sig närmare för att se vad det står, men Maja vinklar snabbt undan brevet. Maja lutar sig mot teaterchefen och frågar, vilka har nyckel till utrymmet under scenen? Det tycker jag inte att ni ska bry er om, försöker teaterchefen. Men polismästaren hör vad Anders Flodin säger och spänner ögonen i honom. Låt mig se, vilka är det nu som har nyckel, säger Anders Flodin genast vänligare. Det är ju Risto, vaktmästaren förstås. Teaterchefen håller upp ett finger i luften och fortsätter. Och så Sara Bernard som sköter sminket. Han håller upp ett finger till. Så är det ju Barbro som är konferencier. Va? Säger Maja. Vadå? Anders Flodin förklarar. Konferencier? Ja, det är hon som presenterar de olika låtarna. Är det bara de tre som har nyckel? Frågar Lasse.
Ja, så jag förstås, skrattar Anders Flodin. Men nu måste vi vara tysta för nu börjar det. Shh! Lasse skriver snabbt ner de fyra personerna som har nyckel till teatern. Anders Flodin, Barbro, Sara, Risto, har nyckel, är lika med misstänkta. Så lägger Lasse blocket i knät och Ritas låt börjar. När Rita hade sjungit sin låt förklarade Barbro reglerna. Tävlingen bestod alltså av 9 melodier och alla på teatern fick rösta på 3 låtar var. Och vi hade en liten lapp där vi skulle kryssa för våra 3 favoriter. Och den som vann hela tävlingen fick 50 000 kronor. Rita Heyerlainen tackar för applåderna och lämnar scenen. Barbro Palm ryser när hon sedan säger: "Huh! Jaha, det var alltså Ritas låt Jag skalar ju lök, och om ni nu mot all förmodan tycker att den var bra, sätter ni alltså ett litet kryss för Ritas namn." Maja lutar sig mot Lasse och viskar: "Det verkar inte som om Barbro gillar slagermusik." Teaterchefen Anders Flodin hör vad Maja säger: "Det vet ni väl att Barbro ville ha en operafestival här ikväll." Lasse och Maja skakar på huvudet och Lasse skriver: "Barbro tycker bäst om opera." Teaterchefen fortsätter: "Barbro säger att hon hatar slager, men hon kan ändå inte låta bli att stå i rampljuset en sån här kväll." Teaterchefen reser sig från sin plats. "Vaktar ni min plats, ungar?" säger han. "Jag måste, ja, ni vet." "Ska du på toa?" frågar Maja. Anders Flodin nickar och skyndar iväg. Samtidigt fortsätter Barbro att prata i mikrofonen.